Vi gör det bra. Och så vi följer vår gameplan. Du kommer in från utvisningsbåset och gör 1-0. Vad hinner du tänka? Ja, jag ser pucken och så här. Han kommer lägga ner den och så. Ja, jag tänker inte så mycket. Jag bara är glad att den går in. Och vad har du säger att ni följer gameplan? Vad är det för gameplan ni har? Ja, men alltså få ner puckarna. Och sen vi håller tätt i försvarszon och gör som vi ska. Viktigt inför avslutande perioden, är det bara fokus för far nu som gäller? Ja, vi fortsätter som vi kör nu tycker jag. Vi släpper inte till farliga läger så det går ju bra. Vi pratar om att ni går lite kort om folk och att orken kan bli en faktor där. Hur mycket energi ger målarna? Ja, jävligt mycket. Det höjer energin jättemycket.